Skolsystemet är korrupt. I ett land där de dåliga betygen väger mer än de goda betygen och i ett land där ett A plus 2B på ett prov blir ett C. Där är skolsystemet korrupt. Tjena som Hansa Terios och välkommen till en video där jag pratar. Så jag tänkte bara göra en video där jag pratar om en känsla. Hej. Där jag pratar om någonting jag har tänkt på ett tag nu. Ända sedan sjuan faktiskt, ända sedan jag började få betyg, jag fick betyg i sexan tror jag. Ja, i alla fall ända sedan jag fått betyg, jag tänkt på det här. Och jag behövde bara ta upp det i en video för jag känner att det går över gränsen, okej? Det har kommit till en punkt där jag måste bara säga nej, sluta, stanna. Så jag helt enkelt tänker jag bara idag klaga på Skolverket och förklara varför och säga vad de kan göra bättre, för jag är bättre än Skolverket, jag vet det. Nej men så helt enkelt, betygssystemet, för er som inte har fått betygen, ni vet att några av mina tittare, eller de flesta av mina tittare är ganska unga. Helt enkelt gå från A till F, där A är det bästa och F är det absolut lägsta, F är inte ens godkänt. Så E är godkänt och A är liksom tipptopp. Så det är så här, betygssystemet är uppdelat i tre huvudbetyg, så det finns A, C och E, det är liksom de tre huvudbetygen. Och sen däremellan finns det D och B. Men helt enkelt A, för att uppnå A, du måste ha grönt på alla de där tre kriterierna. Du måste ha grönt på E, C och A på den förmågan. Alltså de flesta av er vet hur betygen funkar, jag förstår inte varför jag säger det här. Ja. Och det finns också gula, det finns inte bara grönt eller ingenting, utan det finns gult också. Så ifall du har E grönt och C gult, då betyder det att du har halvt uppnått C. Med andra ord ett D, som alla säger. Så då tänker man ju att ifall du får ett prov där du har A, B och B, att det inte borde bli C, liksom va? Och ett prov där du får A, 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 A och E. Gissa vad du får? D. Så tänkte jag att du har skrivit en uppsats. Tänkte du har så här språk, grammatik och jag vet inte, så här bindetext, bindeord, jag vet inte, jag bara hittar på grejer. Som tre kriterier. Och så har du ett där det är typ punkt, jag vet inte. Så du har A på allting förutom punkter och har E. Då får du D på det provet. Va? Men samtidigt ifall du har E och A, då får du fortfarande ett E. Det är så här. Okej, visst. Så alltså betyder ett E mycket, mycket mer än ett A, vilket jag tycker är väldigt omotiverande. För då ifall du har fått E på ett prov, då är det ingen idé att du försöker få A på nästa prov, för du kommer ändå bara få D. De har gjort så här så att du kan bara få slutbetyg eller resultatet på någonting kan endast vara högre än ett snäpp över det lägsta du har fått. Tänk inte så här, du har kommit till skolan helt ny termin, det var ja, då ska det här gå bra. Första provet i engelska, du får E, det bara, okej, okay, det gick inte så bra, men jag kan få bättre i nästa. Så får du A på resten av alla prov, så att du har 200 prov till, du får A på alla, men ditt slutbetyg blir ändå D. Det är kul, det är kul. Och jag är varken ett A-barn eller E-barn som man kallar det. Säger man E-barn? Jag har bara hört A-barn. E-barn kanske finns. Är det? Jag är någonstans mitt emellan. Jag har en väldigt så här medelmåttig meritpoäng och mina betyg är inte jättebra, de är inte jättedåliga. Det är någonstans där mitt emellan. Jag är liksom average. Och jag menar inte att hata på skolan för att betygen eller jag gör den här videon bara för att jag hatar på skolan. Skolan suger. Nej men i alla fall att skolan är bra. Riktigt bra. Det är bra att man får utbildning och mat och sånt, men fixa det. Så nu har ni fått en introduktion till hur bra betygssystemet är och hur perfekt logiskt det är. Där du får A, B, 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 B på ett prov. Du får C och där du får A, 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 E. För ett D. Är inte ett underbart samhälle vi lever i? Så för att få ett B, för er som inte förstår varför A plus B blir B, inte blir ett B, så måste du helt enkelt ha ett övervägande på A. Så jag tar tre kriterier eller förmågor. Och då ska du få A, A och sen C. Så du måste ha mer än hälften A för att kunna få ett B. Men om du har 100% halva A, vilket är ett B, så får du fortfarande C. Jag fattar inte, ärligt talat, jag fattar inte ifall någon från Skolverket går på den här videon, vilket jag inte tror, men förklara för mig, för jag är helt lost just nu. Så tänk dig att du och en kompis sitter på ett prov och din kompis är inte alls lika bra som du i det ämnet, utan du är liksom tänk dig att du har Lisa här. Lisa är inte så smart i just det här ämnet, vi säger kemi. Och du får tillbaka ett prov. När du får tillbaka provet så får du A, halvt A, halvt A, halvt A, halvt A. Så du får helt enkelt A, B, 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 B. Då får du C. Och tänk dig hon får bara C, C, C. Alltså hon, alla kriterier under dig, all varenda förmåga har hon haft lägre än dig.
men ändå får ni samma betyg på det provet. Vart är rättvisan egentligen? Inte för att glömma när de här tre eleverna som ni säkert har sett på Aftonbladet eller Facebook eller någonting. Tre elever som lämnade in exakt samma uppsats till olika lärare, eller två stycken faktiskt till samma lärare. När de fick tre olika betyg, jag tror en fick B, en fick C och en fick E eller D. Alltså är det så stor skillnad mellan lärare och skolor. Fast det, hur de bedömer elever, vilket bara bevisar liksom favorisering och att liksom, det är inte rättvist. Och jag har även nationella prov nu, just nu kommer jag ha det i engelska den här veckan tror jag, eller nästa vecka, inte helt säker, jag har inte så bra koll helt enkelt. Nej, men så jag har nationella prov i engelska och idag fick vi ett litet papper på svar på nationella provfrågor. Och där en av dem var A, en var C och en var E. Så vi kunde liksom se vad är A och vad är E och vad är C liksom. Så vi vet vart ribban går. Det var väldigt intressant. Nu ska ni få se. Till att börja med har vi A-svaret. A-svaret är helt okej, men om ni frågar mig och resten av hela min klass, tycker inte vi att det här är riktigt ett A. Så ni som kan engelska, ni kommer förstå varför det här är dåligt. My interests are sports, music, art and of course meeting new people. Hur kan man ens stava course? Han skriver små i. Han vet inte hur man använder than och then. Och han stavar together sådär. Och of course. Skriver inte apostrof i that. Alltså fy fan vilken... Så är det bästa vi ser låta som just nu. Den här personen fick alltså ett A. Och grammatiken här, ja, jag kan inte riktigt visa hela skiten för jag kan inte läsa upp den för er. Men helt enkelt, grammatiken här är väldigt, väldigt konstig. Han vet inte hur man stavar de flesta orden. Och han får ändå ett A, alltså det högsta betyget du kan få. Utan det är liksom, det är tipptopp. Det är det bästa du möjligen kan få. Och då, ifall det här är ett A, men ifall någon skriver mycket bättre, stavar rätt på varenda ord, grammatiskt korrekt, du svarar faktiskt på frågan som inte han gjorde, då får du samma betyg som honom. Jag vet, jag tycker det är lite konstigt. Till den roliga delen av det här häftet kommer vi till E. Och jag vet att E, det är liksom godkänt, det är gränsen för godkänt, så det är, man kan inte förvänta sig så mycket. Men när mer än hälften av pappret är felstavat eller grammatiskt fel, så vet jag inte ifall det här förtjänar godkänt. Alltså allt det här som är inringat är grammatiskt fel eller bara felstavat. Så han skriver så här: one other thing, my dad thinks that I is outside too little. Det är väldigt fel, okej? Okay? I have a suggest for some activities that we could do at the camp. We could play football. An indoor activite should be learning about other languages. Han försöker säga languages. Det går inte så bra för honom. Almost every country speaking different language. Fan vilken bästa vi ser låt som just nu. Och låt också som jag hatar folk med dyslexi. Det här blev ingen bra video för mig. Men jag hoppas ni förstår vad jag menar, att det här är lite konstigt att de sätter ribban så sjukt lågt. Och det kommer vara skitlätt att få ett C eller högre. Till och med ett A kommer vara extremt lätt för det här provet. Och E är ju nästan omöjligt att komma under. I alla fall för min klass. Alltså seriöst, vi läste upp det här högt i vår klass och alla bara skrattade efter varje mening. Våran engelska lärare typ satt och grät för hon bara, vad fan är det här? Alltså legit, min engelska lärare bara, förlåt, alltså jag vet inte vad det här är. Alltså det här måste ju vara något fel. Det här kan ju inte vara sant. Men det är tydligen så det ska vara. Det där är godkänt. Det är godkänt. Almost every country speaking different language. Och återigen, jag bara säger igen att jag hatar inte på dyslexi. Absolut inte. Men det här, jag vet inte, jag tycker inte det där är ett A. Alltså det bästa betyget du kan få i engelska. Och ni kanske tänker, men Hugo, varför klagar du på att det är lätt att få A? Är du helt pantad eller varför? Om du får lätt A, varför gråter du? Medan jag förstår vad du menar så är det fortfarande, jag håller fast vid det jag säger. Om det är lätt att få A så... Då är det lätt att få A, alltså inte A bra längre. Och då kommer allas meritnivå höja, så det kommer bli svårt att ta sig in på gymnasium. Dessutom kommer alla ha 320 intagningspoäng, för det är så himla lätt att få. Och då måste de införa ett nytt betygssystem igen, eller ändra det totalt, vilket kommer förstöra. Tänk dig så här, alla i din klass får A, alla i din klass får A på provet. Kommer du då vara stolt över ditt A? Alltså, det är fortfarande ett A, men när alla personer får A i klassen så... Det känns inte lika coolt liksom. Om hela Sverige får ett A så är det som att ingen får ett A liksom. Så det jag menar alltså är att om alla får högre betyg så kommer ju din merit kommer ju höjas visst, men det kommer alla intagningspoäng på alla gymnasium också, så det kommer inte hjälpa dig någonting ifall allas betyg höjs liksom. Så it's just stupid. Jag kommer faktiskt inte på något mer att säga, men jag hoppas verkligen ni håller med mig att
det här skolsystemet håller inte, där A plus B blir C, alltså man har inte en C på någonting, vad fan. Och så ja, jag menar i alla fall i den här videon, glöm inte att prenumerera ifall ni gillar mig. Det är klart ni är, prenumerera, seriöst. Jag slår det. Nej, men så jag hoppas ni gillar den här videon, glöm inte att kommentera någonting snällt där nere, eller jag lackar mig. Eller lackar mig, så fan, ha det så bra, ses i nästa video, och hejdå.